Jag ska bestämma med tre decimaler, Tangens 25,7 och då tar han fram räknedosan men innan jag så ser jag att det ska stå degrees här och nu ser jag att det står radianer här och skulle jag använda min räknare nu och skriva tangens 25,7 så skulle det bli helt fel svar. Så det jag måste titta efter varje gång det är att se att det står degrees här och gör det inte det så måste jag trycka shift och så sen sätta upp här och så sen gå ner till vinkelmåttet och ändra från radianer. Till grader sådär. Execute. Och nu kan jag skriva Tangens som finns här då på den knappen. Och så skriver jag 25,7. Och då får jag det till ungefär 0,481. titta på nästa som en 2 så då blir 0,481.